Som sagt så sa jag ju att jag ska göra en skräckfilm som kommer, alltså igår på Halloween. Men, alltså jag har haft jättemycket, jag har gjort kanske 10 olika Halloween-videor. Alla har blivit dåliga. Så att det kanske kommer en, antingen kanske på onsdagen, tisdagen, måndagen. Och det är bara imorgon. Men, alltså, förlåt. Men ändå så, ja. Så, det är bad. Men i alla fall, igår sminkade jag mig jättegärligt. Och det får ni se nu. För jag sminkar mig så cool. Idag skulle jag kunna spela in den med en kompis, men det är det, jag ska på bio ikväll. Den här filmen, här. Den är säkert ganska bra. Hej då! Ha en trevlig Halloween, hoppas ni har haft det, för att det är ju som... Hej då!